Hej allihopa. Vad fint att vara här. Och hej alla ni som sitter på distans. Vi kanske ska börja med att presentera oss. Ja. På riktigt. Yes. Vill du börja? Mitt namn är Robert Sier. Och jag jobbar med Tove som är min chef. På SMTM och på utställningsenheten där. Ja. Precis, jag heter Tove Frambäck och jag är chef för utställningsenheten på den här statliga myndigheten. Och vi har fem museer. För de som inte vet det då, så är det i söder så är det Marinmuseum som ligger i Karlskrona. I Stockholm har vi Sjöhistoriska, Vasamuseet och det relativt nyöppnade museet Vrak, Museum of Wrecks. Och i norr, i Gävle, så har vi Järnvägsmuseet. Och det öppnar till våren. Äntligen så ska vi få lite transporthistoria där. Och vi tänkte idag lite grann berätta för er om hur vi använder utställningskunskap i digitala produktioner. Vi jobbar ju med utställningar och utställningsrum. Och i de här utställningsrummen så har vi ju interaktivitet. Och den här interaktiviteten, den kan både vara digital och analog förstås. Och vi skulle vilja berätta om den här produktionen, men också lite grann visa på hur vi drar nytta av utställningskunskapen i när vi gör digitala produktioner. Det var väl ungefär så vi hade tänkt, va? Ja. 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 Så vi hoppar relativt snabbt in på en demo så att ni förstår vad vi har gjort nu. Då. Och det här är då isbrytaren Sankt Erik. Och det är ett av de fartyg som Sjöhistoriska ska visa för allmänheten nere vid en pir som ligger på Galärvarvet nedanför Vasamuseet i Stockholm. Då. Och till våren 2024, har Tove skrivit här, ska det finnas den här då publikt och till, jag behöver glasögon. Ja, och den är då gjord för folk som inte kan gå ombord. Det kan vara att man är handikappad eller att man kanske inte bor i Stockholm då. Så här kommer en demo. Ska vi se om vi kan få den här funka. Innan Stockholm fick en isbrytare var ofta staden och hamnen stängd vintertid. Export och import stannade av. När Sankt Erik togs i tjänst år 1915 skapades nya förutsättningar för att öppna upp stadens sjöförbindelser. På kartbordet ligger ett sjökort över Stockholms skärgård. Det visar de farleder som Sankt Erik höll öppna vintertid. Havsis är föränderlig och oberäknelig. Den överraskar många som är ute på sjön. Ja, vi är på väg. Den grå lådan på väggen är en radar. Den har en orange skärm på sig. Skärmen gav en bild av omgivningen runt fartyget. Kaptenen, styrman och besättningen på däck tittade också runt omkring och lyssnade efter hur isen lät när den slog emot fartygets skrov. Helvetes järnspikar, vi sitter fast! Skeppet har fastnat i isen. Kaptenen bestämmer att maskinen ska stoppas och läggas om för att backa fartyget.
Bredvid radarskärmen finns en maskintelegraf i mässing som liknar en klocka med handtag. Kaptenen ställer in handtaget för att meddela de som jobbar i maskinrummet hur maskinerna ska köras. Jag tror vi stannar där, men sen kommer man till maskinrummet och då får man se den här klockan igen då, och så berättar vi om den, att den får, man får en signal att man ska backa, och ja, så berättar vi lite om det. Sen är det flera rum då som man går igenom. Och vi har ju då, se om jag kan gå vidare här. Oj, nu håller den här på, det verkar vara datorproblem där. Nu håller den här på att krascha. Starta om lite då, eller? Ja, det verkar så. Spännande. Eventuellt behöver jag hjälp då, från någon där. Se om vi kan gå fram. Nej. Så. Jo. Precis. Vi har ju valt då ett lite trick som är att från att göra outguider på utställningar som blir ju ett linjärt berättande, där vi börjar med att berätta om ser i bild, så att man inte behöver navigera och kan landa i berättelsen. Och därefter så öppnar det upp till viss del att man kan utforska. Jag tror nu att i den här versionen att det upplevs väldigt linjärt och styrt. Och det har ju vissa, fördelar. Detaljer och nyanser i, liksom, i bakgrundsljud. Ja, nej, men det kan ge en närvarokänsla och vi kan också styra förståelse och sammanhang. Men nackdelen är ju då att man inte får det här öppna berättandet som vi ofta använder annars i utställningar. Och som är väldigt fördelaktigt. Lärande sker i högre utsträckning om man kan välja och kan vara aktiv. Så det är lite till korta kommande här kanske. Tove, jag tror att vi går över här. Och kolla på det här. Så när vi kollar på den här så nämnde du meningsskapande material. Och jag tycker jag blev nyfiken på de begreppen som jag inte använt förut. Vad tänker du kring det? Ja, det här med meningsskapande material, det är ju lite grann hur vi sätter ihop en utställning och hur det funkar tillsammans och vilka element som vi sätter ihop för att vi ska just kalla det för en utställning och för att vi också vill nå fram på det sätt som vi vill göra. Och då tänker vi kanske främst på text och bild och rummet som man sätter ihop i en kombination. Men om man tittar på den här produktionen då, och som de som tar del av den, de finns ju på piren, på fartygspiren, och ser det här stora fartyget framför sig, men man kan av olika anledningar inte gå ombord, så man sitter ju och tittar i sin lilla telefon helt enkelt med det här. Och då så kan ni ju se här på bilden att det finns liksom olika saker som hjälper oss besökare eller tittare att gå in i det här. Vi har till exempel ikoner. Vi har den här som är långt ner i vänstra hörnet som är en kompasspil. Vi har röster som vi hör. Vi har naturbilder, så att utanför fartyget, det ligger ju mitt i Stockholm det här fartyget, men vi klippte in isbilder så att man får en upplevelse av att fartyget är på plats helt enkelt. Vi har också animationer. Ni såg liksom det började röra sig när han pratade. Dörrhandtaget var också en liten animation som blinkade för att man ska förstå att man ska gå vidare. Vi har också ett material, eller vad man ska kalla det för, och det är ju att vi leker att vi är där på plats. Det är ju en överenskommelse med publiken som vi har, att man lägger in fantasin. Jag vet inte hur många av er som nu tittar på Sverige, historien om Sverige
på SVT. Där jobbar man ju mycket med det här liksom drama, fakta och också fiktion. Alla de elementen har ju vi använt för att då skapa en form av liksom meningsfullhet. Och det lånar vi ju av utställningsmediet fast in i den här digitala produktionen. Det var så lite vi tänkte, va? Mm. Jag tror det. Jag tror att du ska fortsätta. Ja, jag ska fortsätta. Och då är ju en fråga som kan vara intressant att ställa sig kring det här med immersiva medier och utställningsmedier. Alltså, vad använder vi det digitala till i utställningsmediet? Ja, men vi använder ju det lite grann till att kanske fördjupa. Vi använder digitala mediet i utställningen med att ställa frågor, skapa samtal, nyfikenhet, väcka känslor. Men det är ju fortfarande i kontext av att vi befinner oss i rummet. Och vad har vi då liksom för nytta av att jobba med det immersiva i utställningarna och vice versa? Och då handlar det ju väldigt mycket om att liksom låna de här kompetenserna till de olika medieformerna. Så att man förmedlar kunskapet i ett omslutande rum. Och det här rummet kan ju vara det rum vi befinner oss i eller ett rum vi tittar i. Vi bidrar då till liksom den kroppsliga upplevelsen att förstå hur stort eller hur litet någonting är. Förhoppningsvis så väcker vi lite känslor. Ja, men det blir ju lite skratt då. Fasen, har vi... ...sökare och det som man betraktar. Mer vi tänkte här. Alltså, det är lite så skillnader mellan utställningar och... Vi har funderat på skillnaden mellan utställningsmediet och immersiva mediet. Det finns säkert flera, men till exempel i utställningsmediet så har vi fördelen att det är ett unikt medium på sätt och vis så att du, medans du går igenom det så kan du prata om vad du lär dig. Och det är någonting som framförallt barn men även vuxna gillar att göra. Man vill inte lyssna på andra sidan man berättar om vad man håller på att lära sig, speciellt barn. Och det har vi inte riktigt kanske skapat här då, men om man gjorde det lite mer öppet så om man kanske gav ett uppdrag eller någonting så kanske det skulle kunna ske då. Vad mer? Men vad har vi mer för skillnader liksom om vi tänker mellan... Ja, men du var inne på det förut med det här liksom att det är styrt. Mm. När du går in i ett utställningsrum så kan... Vi hoppas ju att vi ska kunna styra folk, men det kan vi ju sällan. De rör sig ju fritt. Mm. Och det är en av styrkorna med mediet. Ja, men jag kan också tycka att det är en av styrkorna med mediet. Mm. Här, i en sån här typ av produktion, så har ju du valt att lägga en bana i när man väl befinner sig i ett rum. Sen kan du hoppa mellan rummet, så du jobbar ju både med det linjära och det öppna, kan man säga. Mm. Det känns mer, nu när jag ser effekten så känns det väldigt linjärt. Ja. När man är klar så kan man gå väldigt öppet och liksom strosa runt. Mm. Då blir det mer öppet. Ska vi gå vidare? Ja, vi går. Jag tror det. Nästa del är här lite, det är lite om digitalisering. Men sen då, för jag vet inte hur många som jobbar på museer, men sen så digitaliserar vi saker. Ibland blir det också styrande för vad man berättar, det som finns som underlag. Finns flera museer som har varit otroligt duktiga på kommunikation inom sociala medier. Och det är framförallt för att de har digitaliserat allt sitt underlag i princip. Så det är väldigt fort att hitta saker. Men man pratar ju om digitalisering och de har ju olika ben. Och ett ben är ju att fånga data, visualisera den. Och göra den sökbar. Och där någonstans är vi ju i olika grader rätt långt fram ändå. På sätt och vis. Men ett annat ben är ju förmedlingsbenet. Och där är vi inte i närheten av där vi är i. Andra medieformer, spel, utställningar till och med. Och ja, film och så vidare. Det här är ett helt nytt medium. Relativt nytt i alla fall. Och... en av de frågor vi brottas med som museer är då hur går vi från att digitalisera till att skapa upplevelser för våra besökare
vill delta i, vill uppleva och vill lära sig i. Jag känner personligen att vi börjar hitta de svaren, i fall jag som har jobbat. Du har jobbat längre, men 20 plus år har vi jobbat med museer. Och nu börjar jag landa i så här, men jag vet hur man gör en utställning. Borde man veta efter 20 år. Men i början var det faktiskt väldigt, det var inte lätt. Det, för mig landade det för 4-5 år sedan ordentligt. Så där. Nu vet jag, nu kan jag det här. Men det här är ju helt, va? Hur gör vi det här? Men det som vi har resonerat om också där, det är ju det här med att alltså att tillgängliggöra, temat för den här dagen eller de här dagarna är ju att visualisera det otillgängliga. Och det finns ju olika delar i det, har ju vi resonerat om att ja, men när vi väl har den, ja, men då har vi ju tillgängliggjort ett föremål eller ett rum, och vi kan ju till exempel se en del av att man bara får möjlighet att se hur det ser ut. Det andra benet som vi pratar ganska mycket om, det handlar ju mer om den här liksom förmedlingsdelen. Ja, men när vi då har den här datan och informationen, vad är det vi vill göra med den? Hur är det vi vill nå fram? Vad är det vi vill sända för budskap, eller vem är det vi vill nå? Och där ser, och det är ju precis när man gör en utställning, man kan välja att visa föremål och sätta upp skyltar och sen så visa, berättar man att det är de här grejerna vi visar. Och det är ju inget liksom konstigt med det, men man kan också tratta ner det till att säga att det handlar om, ja, en det ena än det andra egentligen. Mm. Det finns ju många vägar att gå. Mm. Ska jag gå till den här nästa bild? Ja, men det kan du göra. Därför att vi har ju lite grann då av en... Och nu du ser är vi här. Bra där. Ja, där ser jag. Mm. ja, men vi har hittat, eller jag ska säga så här, Robert har hittat. För du är bra på att leta fram så här omvärldsbevakning på metoder och modeller. Och jag är lite så här metodfreak, jag gillar det. Ja. Så det är en bra kombo. Ja, man får se på vad man visar. Ja. och då... Är det, ni möjligen att ni känner igen det här, men det som kan vara intressant i när man gör den här typen av produktion, det är ju att liksom lite grann sortera vad är det som är vad. Alltså data, det är ju det infångade materialet som ligger i princip i en databas och inte har någon ordning. Och det är ju den rena datan. Och det har ju vi ganska mycket på museer numera, och vi har kommit långt fram i det. Sen när vi strukturerar det till en viss nivå och ja, men till exempel digitalt museum eller kulturpunkt eller vad det kan vara, då blir det ju som ett informationslager också. Och man kan gå in och titta och bläddra och titta, och ibland kan vi söka för att det är ganska bra sökfunktioner, och ibland så är det lite snävare. Jag kommer ihåg för många år sedan, jag jobbade på Sjöhistoriska för 15 år sedan, och jag skulle söka efter mast i databasen. Och jag fick inte en enda träff föremåls. Så här, mast, vad konstigt. Nej, men då behövde jag skriva mesanmast. Ja, men hur jag visste ingenting om båtar, så att jag fick lite hjälp där. En liten anekdot. Hur som helst, det som sen då blir liksom nästa steg, det är ju det här med kunskap. När vi börjar ställa liksom vem, var, när, på det sättet. Alltså när vi paketerar in det i en riktning, och när det träffar dig som besökare, det är då kunskap uppstår. Det är det som är liksom intressant. Hur ska vi skicka den här så gör vi då med det här som jag pratade om i början, med de här som vi sätter ihop i den här kombinationen. Förhoppningsvis så landar ju det hos dig som besökare, och att det sker en reflektion. Aha, eller ja, just det. Ja, just det, det där känner jag igen. Det där måste jag ta reda på mera. Det är då lite grann den här visdomen uppstår. Den kan ju inte vi styra över på museer. Men det här, när vi jobbar med nu att
utveckla den här typen av produktioner hos oss, så använder vi oss lite grann av den här modellen för att själva liksom förstå vad vi håller på med faktiskt. Var någonstans? Är det bara så att vi ska göra informationsdelen? Fine. Då är vi nöjda med det. Eller ska vi lägga på det här lagret av förmedling? Det som vi också gör inom utställningsmediet. Lite så. Mm. Skulle du vilja säga något mer där? Nej, men jag tycker det var otroligt bra sammanfattat. Jag tycker inte jag börjar lägga till någonting. Det finns ju några grejer man, som när man jobbat med ett medium så är det intressant att gå över till ett annat. Och många försöker liksom göra samma sak. Det funkar väldigt sällan. Det finns en övertro på att man kan göra en sak på en plats. På museer finns en sån övertro, framförallt bland chefer. Att man gör saker på en plats så kan man återanvända det på andra. Men det funkar inte. Det faller platt. Och det är rätt intressant. Jag har själv en känsla att jag vill liksom ta det jag lärt mig i utställningsmediet och använda det här. Men det funkar inte alltid. Vissa saker kanske och varför funkar. Gör du inte det? Jag vet inte. Det är för att det är ett nytt medium. Det kräver en ny tolkning. Och det bara är så. Jag vet inte, jag kan inte förklara. Det är kanske någon som kan förklara, men jag vet bara att det är så. Det är som att ta en bok till en film så tappar man någonting. Ja. Om man då försöker göra en bok så blir det inte bra. Men gör man det som en ny skapelse så funkar det. Om man gör det bra. Vi snurrar vidare. Är det slut på tid nästan? Nej, ja, men snart. Här ska vi prata om Sankt Erik. Framtiden, snabbt. Ja, framtiden. Ja, men vi har gjort den här produktionen som är pilot. Jag vet inte om ni ska få länken så kan ni gå in och kolla där själva sen. Men det vi undrar är liksom, vad ska vi använda det här till? Hur ska vi ta det vidare? Det är en test med att göra i det här formatet. Vill pedagogerna använda det här? Vill vi kunna sälja det till spelkonsoler så att vi kan ladda ner en liten film om Sankt Erik jämfört med när vi ska spela? Alltså, vi vet inte, men vi är nyfikna på hur vi liksom, vad vi kan hitta det här produktsegmentet i det här. För vi har ju stora föremål. Ja, många stora föremål. Typ ubåtar. Lok, flygplan. Ja, ändå rätt coola grejer och andra fartyg och skepp. Som lämpar sig för det. De är svåra att ställa ut. Men det går ju att gå in i dem. Några grejer vi har funderat på en bit in i det här projektet var ju att jag vill egentligen göra programverksamhet i skeppet. Och eventverksamhet. Och kanske bara använda det här klassiska. Så man kommer till ett museum på påsklovet så får man en A4 så bara man söker reda på det här. Det hade man ju väldigt enkelt kunnat göra. Mm. En liten skattjakt helt enkelt. Mm. Vad skulle det kunna vara? Ni kanske har idéer. Ja, det vill vi höra i så fall. Men vi jobbar vidare med de frågorna helt enkelt. Jag vet inte hur mycket tid är, men vi skulle ju prata om det här. Det har vi utlovat. Ja. Ja, men ni vet ju att det här är stora frågor, förvaltning och tillgänglighet. Tillgänglighet har vi ju pratat lite grann om, att tillgängliggöra det är en sak. Och tillgänglighet, ja det är ju delvis lagbundet. Mm. Men att tillgängliggöra, ja men där kanske vi måste också följa lagen, men det handlar delvis om andra saker. Mm. Det finns en absolut en mjuk aspekt i tillgängligheten som lagen missar. Den har ju ambitionen att nå dit. Men det är faktiskt så, det här är lite paradoxalt att vi kan inte publicera den här för att vi vill integrera den på vår webbplats. Och den har extremt höga tillgänglighetskrav. Och den här är ju gjord för att nå folk som är rullstolsbundna och har andra funktionsvarianter. Men ja, det blir lite paradoxalt. Jag har jobbat jättemycket med tillgänglighet och bland annat med så här handikappförbundet och sånt. Och det är intressant, den lagstadgade tillgängligheten är faktiskt kan vara i vägen för tillgängligheten ibland. Men det går att navigera. Men det gör ändå att vi har liksom lite utmaningar att jobba med där, hur vi eventuellt parallell publicerar kring det.
Och förvaltning, ja, allting behöver förvaltas. Och eftersom det här lite grann för oss då, hos oss, är ett nytt produktområde. Det har haft pop-upper tidigare, men vi tänker ju alltså att vi ska skala upp det här så småningom. Och där jobbar vi nu på att ta fram förvaltningsplaner, och det handlar om att vi har lite grann delade roller i förvaltning. Därför att vissa saker hamnar på själva liksom interaktionen och hur liksom navigationen i produktionen ser ut. Andra delar kanske handlar mer om var vi lägger den någonstans på våra servrar, då är det IT. Och ytterligare några delar handlar om sakkunskapen när man kommer på nya saker. Liksom. Vem tar hand om det då? Så att förvaltningsansvaret ser vi som delat, men man behöver ha olika roller i det. Men man behöver ta hand om det. Man kan inte bara lägga det och låta det vara. Mm. Vi, ja. Ska vi tacka för oss. Ja. Tack. Ska vi tacka för oss? Fast inte riktigt än, va? Ni har fått lite tips i chatten faktiskt. Ja, vad så roligt. Helt plötsligt hörde pang där och så fick ni lite tips. Ja. Då har vi fått tips. Ja, utställning Linda Sävhammar säger utställning på bibliotek. För att nå fler. Det var supercoolt att få gå ombord på Vasa i samband med någon form av temadag. Mm. Såklart. Ja, såklart. Det tycker vi alla. Helene säger, jag tänker att skolor ute i landet skulle vara jätteintresserade av den här typen av produktioner. En annan idé från Jan Olofsson är att tänk om man kunde få prova på att bryta is. Alltså först börja med lite när det kanske bara är någon minusgrad och sen så blir det hårdare och hårdare is och det blir krångligare och krångligare. Ja. Grym idé. Det är en grym idé. Sen har vi fått en lång kommentar här. Spännande presentation. Gällande frågan hur man går från digitalisering till själva lärupplevelserna. Det är ju spännande. Och det är då Karin Johansson som också vill ha liksom mer kontakt med allihopa egentligen. Hur jobbar vi i de här nätverken tillsammans för att skapa det här? Och nu händer det mer. Angående överföra från ett medium till ett annat. Det finns många anledningar har jag erfarit. Men i grunden handlar det nog främst om att vi människor är multisensoriska varelser. Vars upplevelser präglas av en uppsjö av faktorer. Digitala medier är på så vis väsensskilda från den fysiska upplevelsen. Såklart. Det innebär både utmaningar och möjligheter. Det som många idag belyst är hur den digitala och fysiska upplevelsen kan samexistera. Och det är riktigt spännande. Och det är väl precis därför vi är här idag. Vi har supercoola grejer som inte kan nå alla. Vi kan inte vara på Svalbard allihopa och vi får inte gå ombord på Vasamuseet. Och vissa kan inte gå ombord på isbrytaren. Det kanske finns fler frågor i rummet. Jag vet att Nina står och trycker på en fråga här. Så du ska få ta den. Och sen så... Ninas gamla kollegor, så de vill helst inte lämna över. Och sen har vi en fråga i publiken. Jag är förtjust i interaktionen här mellan... Ja, publiken chatt och... först. Ja. Ja, men jättespännande. Men jag blir lite nyfiken på, har ni tänkt på att... även liksom visualisera människorna, alltså kaptenen, de som jobbar där, för man blir så nyfiken, vilka är det som är där? För det blir lätt så, tycker jag, i museivärlden, att man pratar föremål och så glömmer man bort människan. Och ni har gjort det med rösterna, man har haft den diskussionen. Robert, ta den frågan. Ja, det är någonting vi har tänkt mycket på. Vi försöker alltid, det är så här ett påbud där jag har jobbat tidigare fall i att jag använder alltid människor, nästan så pass att våra sakkunniga blir irriterade på oss när vi vill göra det. Men det är ju storytelling det som funkar när det gäller förmedling, alltså det framförallt, och då behöver man människor. Så det är en avsaknad här. Vi hade inget sätt att göra det här helt enkelt. Men man hade kunnat föreställa sig några typ av figurer, vilket de som har hjälpt oss med det här har använt tidigare. Så egentligen illustrationer, pappfigurer som man placerar in. Så det hade vi nog kunnat göra inom budgeten också. Kanske det. Och ni kan ju också föreställa andra alternativ. Vad tänker du? Vad hade du gjort? Men jag tänker framförallt att det är ganska mycket en budgetfråga. Ja. Faktiskt. Bra, vi har Mattias var det, va? Du hade en fråga. Det
kanske inte en fråga framförallt till er, men kanske är uppmärksamma att det är mycket sånt där som vi inte får syn på och att det försvinner. Och återigen, jag kanske har ställt den här frågan innan, men var får vi museerna samlade digitala resurser? Var får vi plats och syn på dem i kampen för utrymme med allt annat? För det här ville man ju se. Jag har inte sett detta. Och inte publicerat. Nej, okej. Okay. Men det är mycket som finns som inte syns, om ni är med mig. Mm. Var har vi den platsen? Det är en stor fråga. Ja, men vi är så spjutspets här, så allt ni ser idag, liksom, det är väldigt lite som ännu riktigt har publicerat eller gått ut. Men jag tänker kring den frågan lite grann, att det här handlar om liksom vad museerna är i samhället i stort. Därför att vi har en liksom museum 1.0. Vi går till museerna, vi vet vad vi ska göra. Vi ska liksom ta del av programvisningar, vi ska titta på utställningar, föredrag. Vi ska fika med våra ungar, vi ska gå till lekrummet och sådär. Men här växer det fram nu möjligheter tack vare digitaliseringen som har hållit på i 20-25 år. Med att det blir mer och mer av förmedling just, men också väldigt mycket fina liksom, tillgängliggörande. Att det tror jag att vi i museibranschen behöver jobba just på de frågorna. Därför det är en naturlig liksom, produkt hos museerna att synas med den här typen av produktioner. Att verkligen liksom, ta plats där. Så att, bra fråga, men vi tillsammans är inte färdiga. Får jag bara ens fylla i en grej som jag ofta tänker på. Det är inte helt rumsrent inom museivärlden, men jag tänker på konkurrenter ofta. Och när vi har saker i den fysiska världen, då har vi unika platser och besöksmål där man vill vara, där man går förbi. Och vi gör grejer som ingen annan kan göra. Vi har förmål som ingen annan har. Och vi har många sådana fördelar. Men här konkurrerar vi med resten av världen. Det här ska konkurrera med typ ett grymt spel som DICE gör, som är några kvarter bort därifrån där jag jobbar. Min polare är chef för hela det Battlefield-spelet och hela skeppet. Och de har 1 miljard i budget. Liksom. Vad ska vi göra? Jag vet inte. Så det är svårt. Det här tycker jag är jättebra. Ja, jag tänkte bara kommentera det. Det är ju att som du sa nu, Robert. Imorgon så kommer Jonathan Westin hit och pratar. Han jobbar ihop med Gunnar Almevik. Och de har gjort en undersökning på just det där. Om att besökarna till museet är väldigt öppna för att vi inte är lika tekniskt fina som den just spelvärlden. Och annat. Man accepterar det. Men jag har en fråga också. Och det är kring frågan här med när man har digitiserat och nästa steg förmedlingen, då jobbar ju vi, jag och Lisa och Oskar som är här på Riksantikvarieämbetet, och vi har ju det så kallade museiuppdraget, stödja och utveckla museer. Så då är min fråga, vad gäller just den här nischen, vad ser ni att vi från Riksantikvarieämbetet skulle kunna göra för att stödja och utveckla? Stor fråga, men jag vill ha den. Kort svar. Nej, men jag tänker att det går i den linjen som jag alldeles nyss sa. Det vill säga att lite grann skapa en större medvetenhet och självklarhet kring att det här är det som vi i museibranschen också håller på med. Och att det inte är en effektiviseringsfråga. Därför det är det inte, utan det här är en helt ny typ av kompetens. Robert är ny hos oss. Det är ingen annan hos oss som har just Roberts kompetens kring att göra den här typen av liksom förmedlingsproduktioner. Och att det också behöver få ta plats. Sen kanske inte alla har möjlighet till det. Men jag tror att det är en viktig fråga. Att den finns som en naturligt ben i museet. Och att det blir en självklar del att prata. Och att vi inte behöver prata så mycket om att vi ska digitisera. För det har vi hållit på med superlänge. Det är nästa steg. Var det kort? Ja, grymt.